afghanugnen först. Och därefter har vi en Tarkovski. Och sen följs den av en greyhound. Och därefter har vi en slugi. Och en galgo-espanjör. Saluki. Och här kommer skånsk jordtull. Och en whippet. Och slutligen en italiensk vintull. These are the dogs competing in the Saitan group today. Då ska vi alldeles strax få höra i vilken ordning de här fyra finalisterna ska stå och vem som ska vinna vinterhundsgruppen och bli vår första gruppfinalist tills morgondagens Best in Show. We will soon now know the order of these four dogs and who's going to win the group and come back tomorrow for Best in Show representing the Sighthounds. Och resultatet i grupp 10, det blir så här. På fjärde plats. Fourth place. Skotsk jordhund. The Scottish Deerhound. Katalog nummer 535. Svensk utställningschampion, svensk vinnare 11. Amerikansk champion, Lehigh Fortune and Champost. Som ägs av Ray Lindholm från Stavsjö och uppfödd i USA av Paula Pascoe. Varför valde du just den här hunden som vinnaren? Tredje platsen. Jag tycker den var så lagom i alla sätt. Liksom. Så lätt och så ut och brukar mycket kräfter. Och hon var ingen extrem hund. Hon blev visat som sig. Och de fyra plockade ut dem. Det kom alltså sig. Det var de fyra. Och så var det lite sådär med de afghaner och saluki. Men... slut så blev du en av den. Jag hade dömt sig i rasen. Var det svårt att välja vinnaren? Egentligen. Vad tyckte du om kvaliteten på hundarna som du har dömt idag? Som jag har dömt idag. Du har kvalitet på Saluki. Det är du alltid i Sverige. Och championklassetiken var underbar. 12 championklassetiker var fantastiskt roligt. Jag skulle gärna vilja ha fler möjligheter att placera. Ja. Har du varit på Stockholmsmässan förut? Ja, det har jag. Och vad tycker du om arrangemanget i år? Jättebra. Jättebra. Och jag tycker att den stora ringen är så enkel och snygg och elegant. Och där är som hundra som får syns. Icke alltid där är väldigt glammiga. Vad bra. Tack så jättemycket. Och Ingrid Eriksson från Grästorp som också äger den här hunden. Och andra platsen går då till afghanhunden med katalog nummer 138.